och varmt välkomna till en ny video. Jag vet, tror att jag kommer köra med bara med även ljus, mer ljus på. För just nu sitter jag mer i mörker med två ljus på vardera sida. Jag vet inte om ni kommer se mig, men jag kommer göra så att jag har mer ljus på. Jag vill bara berätta att den här videon kommer vara en liten story time där jag kommer berätta om den tiden då jag bodde i ett hus. När jag bodde i ett hemsökt hus. Så dagens video handlar om när jag, är en story time med mig när jag bodde i, när jag under den tiden jag bodde i ett hus som var hemsökt. Eller var... Ja, det hände ganska mycket övernaturliga saker. Som sagt, så det är dagens video. Det här är en Halloween-relaterad video. Så att, ja. Nu kör vi. Det jag tänker berätta är om en tid då jag... Jag hade precis flyttat hemifrån och innan så då kom jag till det här huset där jag bodde en stund. Det ligger ganska det ligger inte långt ifrån där jag bor nu idag, men det ligger kanske en kvart ifrån där jag bor idag. Så då, det var ganska gammalt hus och det var väl inte världens, alltså det var ett stort hus och så, och med flera rum, toalett, bad och tvätt i samma rum så. Men det här huset som jag då bodde i ett tag var... Man kände sig ganska så här, vad ska man säga, inte... Man kände att det fanns någonting mer där. För att man liksom kände sig... Ibland kändes det som att det var fler där än bara jag. Och ibland kunde det vara fler människor där. Men även fast man var, vet man, visste att man var själv, så var det liksom... Man var helt enkelt inte ensam och det kändes. Och ja, under den tiden så läste jag, kommer ihåg att jag läste Stephen King-böcker bland annat. Då läste jag bland annat The Shining och Doctor Sleep, eller Doctor Sun som den heter. Och nu idag när jag tänker på det här, så här, hur vågade jag läsa just hans böcker när jag bodde i ett hemsökt hus? För att trots att man inte bara kände att man var, inte var ensam, så kunde man höra ibland så här fotsteg i hallen. Jag var kanske i köket och så lät det som att det var någon som sprang fram och tillbaka i hallen, eller att det var någon som gick i hallen. Och ja, jag kommer ihåg att jag tyckte att det var lite läskigt, men jag vet att jag inte brydde mig heller så mycket, för att jag har länge trott på det övernaturliga och varit med om en hel del, så att ja, inte så hemskt eller inte så jobbigt eller ja. Men i alla fall så man kunde höra väldigt, väldigt mycket ljud, och jag vet ibland när jag går och la mig vissa kvällar så kändes det som att det var någon som stod och tittade på en. Då vet jag att jag tyckte att det var som en balle i snabbt. Man kände sig helt enkelt inte ensam när man var där. Det kändes hela tiden som att det var någon där, så att var man helt ensam, då hade man liksom folk runt omkring sig där, så var det väl helt okej. Men det fanns ändå den här känslan av att det här inte är
ett ställe där det är, alltså, man kände att det var mer än det var liksom hemsökt. För att, jag tror att det här var ett ganska gammalt hus från 1900-talet, början av 1900-talet. Var ganska gammalt i alla fall, för att det såg ganska, inte att det var att det höll på att ramla ner och så, men det syntes att det behövdes rustas upp, om man säger så. Men i alla fall, så just i det här huset så var det i alla fall, ja, man kände sig inte, man var helt enkelt ensam och man kände sig att någon tittade på en hela tiden. Och ja, det, nu idag så kan jag tycka att, nu kan jag väl tycka att det låter lite häftigt sådär, men jag vet att vissa kvällar tyckte jag att det var jättejobbigt att sova, för att ja, men man visste inte om man skulle se det ansiktet eller inte. Jag kände hela tiden att det var någon som tyckte titta på en och så. Så jag har, så helt enkelt kan jag säga så här. Jag har bott i ett hemsökt hus. Det var en upplevelse. Så det var dagens video. Jag har länge tänkt spela in en sån här video där jag liksom berättar över att jag har känt av eller varit med om övernaturliga saker. Hoppas att det här var, att ni tyckte det var kul att höra när jag flyttade just det här huset där jag bodde. Jag kan säga att det här var runt 2016. Så det var ett tag sedan. Men vill ni ha fler storytimes där jag berättar om vad jag har varit med om för övernaturliga saker, så berätta gärna det i kommentarerna. Så kanske jag gör fler i framtiden. Men annars så får ni gärna lämna en like. Lämna en kommentar om ni vill ha fler sådana här videor. Och så glöm inte heller att prenumerera på min kanal. För det skulle göra mig så himla glad och jag skulle uppskatta det verkligen så himla mycket. Så ses vi i en ny video snart. Och det här är som sagt en video som är Halloween-relaterat. Då det är Halloween-vecka, så att, ja. Så tills vi ses nästa gång så får ni ha det så bra. Hejdå!